tillbaka säger vi till oss alla och framförallt till dig Hasse Aro som är här för dagens krimkvart. Och jag vet att det kommer handla en del om Breivik. Om Breivik, ja. Det var ju igår som rättegången började. Han har ju stämt staten. Så att det är inte han som är åtalad, utan nu är det staten som är åtalad. Och det han vill det är ju att få färre restriktioner. Han har ju ganska tufft där i fängelset. Han har ju väldigt, han får inte träffa någon, han får inte vara ute på nätet eller någonting sånt där. Så att det är det han har överklagat nu. Det här upprör ju. Upprör ju otroligt mycket. Mm. Det finns ju folk som tycker att han inte har rättigheter alls. Och så finns det ju då, vi lever ju i en rättsstat. Ett grundläggande bas i rättsstaten är att alla har samma rättigheter. Mm. Här ser man, han kommer in här och sen så gjorde han ju faktiskt en Hitlerhälsning när han kommer in också. Så att han använder ju de här rättegångarna som, kolla, alltså han är inte klok. Varför gör, men han använder de här rättegångarna som en plattform för att höras. Jag tror att hela gärningen, allt det han gjorde var för att få en plattform. Han mördade 77 människor, inte för att han hatade dem, utan för att han ville ha rättegången. Han ville ha den plattformen och föra ut sitt budskap på. Och jag tror att det är det som driver honom. Och han provocerar ju hela rättssamhället på det sättet. Vad tycker du om att den här rättegången... Min hjärna säger självklart ska han få en rättegång. Självklart så gäller rättssamhället även honom. Annars har vi inget rättssamhälle. Men mitt hjärta, det gråter alltså. Jag tycker det här är sjukt. Jag tycker att vi blir utnyttjade. Jag tycker att han spottar oss i ansiktet. Idag hörs han själv. Mm. Många kommer att lyssna på det förstås. Men varför, alltså i det här fallet till exempel, när han ställer sig och gör den där Hitlerhälsningen, det första han gör så fort de har liksom knäppt upp handbojorna. Kan man inte bara ha rättegången i ett slutet rum så alla slipper bli så provocerade? I Sverige har man ju rättegångar bakom lyckta dörrar, ja, för nästan inga skäl alls nu för tiden. Det är ganska ofta och det kunde ju vara ett alternativ här också. Men jag tänker också på de här människorna vars barn har blivit mördade, ja, av den här mannen. Ska de behöva uppleva det här? Ska de behöva se det här? Ska de behöva liksom ta till sig hans fars? Jag blir... Ja, men som sagt, min hjärna säger ja. Mm. Hjärtat säger ja, ni förstår själva. En annan som skiter i rättssamhället är ju gryningspyromanen. Han är ju dömd för två pyromanattacker i Skåne. Han misstänks för betydligt fler. Han släpps snart. Och har sagt att när jag kommer ut, då ska jag hämnas. Han liksom gör ingen, han sticker inte under stol med det. Han är förbannad på samhället och nu när han kommer ut så ska han hämnas. Och man kan ju förstå att det här skapar också frustration. Dan Granvik var den utredare, han är pensionerad nu, men han var den utredare som satte dit honom. Och han är ju förstås frustrerad, som ni kan se själva. Det är svårt att säga vad man kan göra för att stoppa en sån person. Jag tror inte det går. Men man kanske kan förebygga på ett annat sätt. Att vara beredd att om han fortsätter, var kommer han eventuellt vara någonstans? Hur ska vi kunna skydda oss? Det finns många sätt att göra det på. Och det är lite grann upp till var och en att se om sina hus och hur är den yttre skalskyddet, hur har vi larm, belysningar, alla de där enkla, men de är tidigare kända, men man kanske ska titta över det igen. Och det vi har att sätta emot då, det är liksom larm och yttre skalskydd och sånt som vi hör här. Det är också frustrerande. Men hur resonerar man? Han är ju dömd för två dåd. Han är misstänkt för fler. Ja. Han är supertydlig med att när jag kommer ut så kommer jag fortsätta med brottslighet. Ja. Hur, kan man sätta någon i fängelse för att den talar om att den tänker begå ett brott? Inte, om det inte, man kan, inte med att man allmänt talar om att man minsann kommer att se till att märkas. Det kan man ju inte göra. Utan då ska det ju finnas konkreta planer som man kan bevisa. Då är det ju förberedelse och då kan man ju åka dit. Den här, som vi, Dan Granvik som vi såg här, han har ju tillsammans med en annan brandutredare, Eva Ljungström, som jobbar för den danska polisen. De har utarbetat en metod här nu för hur man ska kunna förutse vilka fastigheter som är i fara. Och det är inte bara de uppenbara, utan det kan finnas andra också som finns i pyromanens huvud, som är symboliska men som vi andra inte ser. De har utarbetat nu en metod för att förutse det här. En metod som de då har presenterat. Men intresset verkar inte vara jättehögt faktiskt. Vi har presenterat det för berörda parter. Försäkringsbolag, kommun och polis. Och vi har en dialog med dem. Men intresset verkar fortfarande lite svagt. Förmodligen ligger det här så att det går mellan stolarna. Ja, får vi se hur det går med det där. Ett annat fall som har upprört är den här granatattacken i Tumba mot en polisbuss. Just det. Vi pratade om det förra veckan. Det var den 20 augusti. Det var en samordnad attack. Det var en stenkastning, det var en brandattack, det var en explosion i ett elskåp.
Och så kom den här granatattacken till sist då. 105 hål som ni ser i bussen. Alla fyra överlevde. Domen kom i förra veckan och den här 18-åringen han frikändes för det här. Vilket förvånade många faktiskt. För åklagaren hade ju tyckte många ganska mycket på den här killen. Hans fingeravtryck fanns på en av de här backarna som användes i brandattentatet. Mm. Hans telefon var uppkopplad i området hela tiden. Han, när han förstod att när polisen gick ut och sa att vi har en misstänkt, då försökte han hålla sig undan och ville sova hos kompisar. Han har vid flera tillfällen uttryckt att de fick vad de förtjänade, de här poliserna. Mm. Och tipsare har pekat ut honom. Och sist men inte minst, hans DNA fanns på granaten, på grepen. Vi ska titta på en bild här på den grepe som, alltså, som finns på granaten, som är en ganska viktig del på granaten. Den är liksom, det är inte kanske den första delen man, om man bara håller en granat och trycker på. I ett undersökt område på grepen påvisas DNA som kan jämföras med en person. Ja, just det. Och det var den personen, ja, var den som personen frisläpptes. Ja, just det. Hans DNA fanns där. Så att man kan ju tycka då, om vi går tillbaka till den här bilden som jag hade, så kan man ju tycka att den här, allt sammantaget, alltså det var ju mycket som talade mot den här killen. Jaha. Men domstolen, istället för att titta på den samlade bilden, så gick de upp, gick de igenom var och en av dem. Fingeravtryck på backen, ja, säger de, ja, men det säger ingenting om granaten. Telefonen uppkopplad, ja, men han bodde i området, så det är inte så konstigt. Försökte hålla sig undan, ja, men det är oklart varför. Han hade, sa själv att han har bråkat med sin mamma och att han uttalade sig, det bevisar ingenting. Tipset, ja, tipsaren är okänd, kan inte kolla. Och DNA, ja, den kan. Hans förklaring, det vill säga att han har hållit i den, en kompis har visat honom den under dagen, så han höll i den och gav tillbaka den, kan hålla. Och det här gjorde att man friade honom. Mm. När jag tittar på ditt kroppsspår, framförallt när du pratar om det här, så känner jag att du inte riktigt håller med. Alltså, ibland så gör ju domstolen så att när det är mycket indicier och det här, så tittar man på helheten och så säger man så här, vad är sannolikheten att allting kan stämma? Mm. Och det har man inte gjort här, utan här tar man ju var och en och förklarar bort dem var och en och säger att nej, men alltså finns det ingen, det håller inte. Nej. Jag är övertygad om att det här kommer gå upp till högre instans och så kommer man att titta på det igen. Rickard Lidström var en av poliserna som satt i bussen. Jag har ringt upp honom, han ska finnas med här på Skype. Hej Rickard. God morgon på er. Hur reagerade du när du fick höra att den här 18-åringen blev frikänd för, som var misstänkt för attacken mot er? Ja, så jag tycker det är väldigt synd faktiskt. Jag tycker du sammanfattar det rätt bra. Hela den här soppan du kokar ihop till något, så blir det på något sätt. Ja, har du inte en bättre historia att berätta, så känns det som att då är det du som har gjort det, tycker jag. Han menade ju då att det var någon annan som hade den här granaten och visat den för honom. Men han säger å andra sidan inte vem den här andra är. Nej, precis. Och det säger väl allt, tycker jag. Mm. Ni fyra som satt i bussen, ni har ju träffats mycket efter det här. Kan du berätta lite grann, hur mår ni? Jo, efter omständigheterna helt okej, tycker jag. Två av killarna har fått skador på hörseln då, lite mer bestående. Jag själv har fått en nedsatt hörsel, men inget jag lider av så. Och som jag sagt till dig bland annat tidigare också, det är ju inte bara attacken mot oss egentligen, utan det är väl på hela samhället i sig, tycker jag, som att man flyttar fram gränserna så pass mycket just nu. Vad tycker du den här domen skickar för signaler, Rickard? Ja, det är katastrof, tycker jag. Men jag hoppas och tror på att det blir överklagat och så får hovrätten pröva det i så fall. Mm. Ja, när du säger att det var en attack mot samhället och inte mot er, det som talar för det är ju att det här var inte det enda som hände den kvällen. Och det verkar som om de här händelserna, stenkastningen och explosionen och branden, hänger ihop. Jo, det gör det ju absolut. Det var väl någon sorts bakhåll, kan man säga. Men viktigt att stryka under, tycker jag, att i princip så här ser det ut väldigt ofta, och det är inte bara i Tumba just, utan alldeles för många ställen, och inte bara i Stockholm framförallt. Sista frågan, Rickard. Hur har det som hände påverkat dig vad gäller jobb och liv? Ja, det skapar väl eftertanke och sånt. Jag har bytt jobb till en ny gammal arbetsplats då, så att jag är på en inre tjänst just nu då, sen oktober-november där någonstans. Och det tycker jag känns bra för mig personligen, och men jag träffar de andra killarna också en hel del, så att vi ses en hel del och laddar batterierna på det sättet, tycker jag. Tack så mycket, Rickard, för att vi fick ringa dig. Ha
Ja, tack så mycket. Och tack så mycket Hasse Aro för genomgången av den här veckans krimkvart. Nästa gång ska vi prata om antalet mord där det har skett ganska tråkig utveckling. Gör vi det? Ses om en vecka, Hasse, redan nu.